tell ya, my heart is freaking out and I held ya. Even in the best of days, love will be hard and hearts will be faking. Maybe you're glistening. Jag trodde aldrig att du skulle bli en lappkille, Jakob. Tar du sista, ställ in nya. Vi snackar ett grovt mörkt bröd som jag har införskaffat. Ja. Sockerfri äppelmos helt enkelt. Exakt, istället för mandelmassa lågkalori äppelmos. Exakt. Ja, grädde är fett och inte bra. Keso, väldigt nyttigt. Så just det, kör vi där. Och ja, den är ju då den naturella smaken. Istället för, vad heter då det här? Florsocker. Florsocker, ja. Så kör vi proteinpulver såklart. På toppen. Men den där gula kavajen sitter ju som ja, en smäck. Jag tänker med att jag kan gå ut och hjälpa vägarbetarna sen. Okej, I'm sorry. Vad kommer denna fantastiska lilla pojksbowling heta, tror ni? Flicka. Det är en flicka. I could care less. I'm sorry. I'm the only prince and king in my world. Av den här fyrkanten så får du våran app, eller du får en grej, eller du får ett erbjudande eller så här. Och jag vet, jag har stått med min jävla telefon och bara och tagit skanna kort. Jag har tagit kort, jag har filmat, jag har spelat Wordfeud. Jag har gjort allting, men det händer ingenting. Vad är det man ska, hur scannar man av? Ja, vad fan, ni är ju inne i bästa liggperioden. Det är klart att då vill man kanske inte bli Nej, förälder. Det är sant, i och för sig. Det är ju varje helg nu liksom, fram till maj. Nästan varje helg. Nästan varje fredag lördag. Varje fredag lördag nästan. Det är jättekul. Hur kul som helst. Alla är jävligt peppade liksom. Ja, och vi gillar ju röj liksom. Vi är festkillar från början liksom. Korvbröd är ju bara vitt bröd. Just det. Att, och då har man ju sena på. Det är bara att det är så här kanel och sockersmak lite, som stör lite. Jag tror att med en... Nu är den här vanlig slottssenap. Om man går på en liten Dijon så tror jag att det kan bli riktigt bra. Nej, men det var lite som... det smakar inte ostbågar längre. Det smakar liksom flingor. Fast eftersmaken kände jag nu. Jag bara, nej, det var inget alltså... Men du har testat det såklart då? Nej, det har jag inte gjort. Nej, du har inte. Nej. Men det krävs en speciell utbildning för det då såklart. Ja, och det är absolut. Man går väl inte bara testa? Nej, liksom, nej. Rosa, upp med svar. Jakob, tycker du att det var äckligt? Nej! Du bara, nej! Ja, men proteinpulver ska man blanda ut kanske, inte äta rått liksom. Du är lite så här lillgammal vad jag förstått. Tycker du? Eller? Är det så? Ja, nej, jo, det är ju. Det är ju. Men snart är jag gammal bara. Så då försvinner Lill? Då försvinner Lill. Till exempel så har Daniel Breitholtz skrivit på Twitter att han tycker att prinsessan ska döpas till Leia. För det blir jäkligt coolt när hon kommer utomlands. Princess Leia, ja, det at your service. Ja, det tycker jag också var ett riktigt bra namn faktiskt. Du är smart, du är snygg. Får jag smeka på din